Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Jag kommer att ta med mig en gäst varje månad ut i naturen. Och vi kommer att sova en natt under bar himmel. Vi kommer att kanske åka till deras smultronställe. Eller jag kanske får möjligheten att visa något av mina. Laga mat över öppen eld. Samtala om allt mellan himmel och jord. Kanske om hälsa och träning. Och om personen som följer med vill jag gärna veta mer om. Här på kanalen kommer jag också dela med mig av rörlighetstips. Precis som jag gör på Instagram. Övningar och utmaningar för att kroppen ska kunna må bättre. Där vi utforskar både rörelse och stillhet. Så jag hoppas att ni vill hänga med på det här. Det här ska bli spännande. Sova ute i minus 15 kommer vi göra första avsnittet. Och massor av snö här. Nej, men snö så här i natten, då lär det ju bli ganska mycket. Ja, det blir kul sen nu vaknar. Trevligt. Mycket trevligt, mycket trevligt. Ja. Nu ska vi alldeles strax be oss ut. Men vi måste packa först. Vi måste packa. Tänkte gå igenom utrustningen lite snabbt. Mm. Dubbla underlag, liggunderlag. Dubbla såna här. Dubbla fårfällar. Ja, det är bara för att vi ska ha det riktigt gött. Ja, men jag vill att Klara ska få en fin, jag vill att du ska få en fin upplevelse. Ja, men det uppskattar jag. Det gillar jag. Kaffekoppar. Och sen har jag ju faktiskt tagit reda på vad du har för favoritfrukost. Ja. Det är kolbullar. Så vi har med en kolbullepanna. Yes. Det blir alltså, lite kolbullar imorgon bitti. Ja, det är så gött alltså. Kniv, megakniven. Megakniven så att vi kan klyva lite ved. Och det här också är något som... En sovsäck. Man vill ha en varm sovsäck också. Både du och jag har ju ganska varma. Mm. Den här är ju Limit minus 18. Ja. Och Extreme minus 39. Så att vi kommer nog klara oss väldigt fint på de här. Det kommer vara lite kallt kanske. Mm. Men då får man dricka lite varmt vatten och värma lite stenar man kan ta med sig in i sovsäcken. Och... Det låter ju omständigt. För jag har också lite fina överraskningar till dig med. Jaså? Nej, men jag vet ju att när det är minus 15, då man behöver, när man rör på sig, då kommer vi vara varm när vi gräver bivacken och så. Men sen när vi är stilla, då kommer man behöva pälsa på sig lite. Vet du. Så jag ska få en present? Du ska få en present. Jag ska hämta lite. Jag gillar present. Här vet du. Oj, oj, oj. En lillvarm jacka. Du driver, eller? Nej, den där kommer du behöva. Ja, den här är ju sjukt varm alltså. Jag tycker den är cool, den där. Den är ju skitnice. Och den är varm också. Titta. Vilken läcker, va? Den där kan man liksom pula ner i väskan. Den tar inte så mycket plats. Och sen tar man fram den när man har jobbat klart. Ja. Och så bara gosar man in sig. Det här är Naturkompaniet som man skickar med det här, vet du. Ja, men vad fan, nu, det är julafton för mig ju. Vad ska vi göra, Jonas? Vi ska handla lite batterier till myggorna, heter de så? Vi hade tagit med oss fel batterier. Ja, man kan säga att det var någon som skickade med oss fel batterier också. Ja, så kan man också säga. Det är sjukligt mycket snö här. De här två dagar i rad har det varit klass... Är det? Tvåvarning? Ett? Ja, till och med klass tre nu väl? Ja. Men nu är det bara klass ett-varning som jag brukar säga när man hänger med den här till luren. Hur känns det för dig då, Jonas? Det är första avsnittet. Jag är första gästen. Ja. Det känns jättebra. Jag tycker om att sova ute och väldigt fint att få göra det tillsammans med någon man tycker om också. Ja, eller hur? Mm. Får jag dela sovsäck med dig om det blir kallt? Ja, då kryper vi ihop. Nice. Har du sovit ute under bar himmel en gång förut? Nej. Men tält har jag gjort många gånger, men det är en annan grej känns det. Ja. Men vi har väl det mesta. Fläsk och godis. Till frukost eller brunchen.
det kan vi ta. Det vita bönor. Alltid gott. Ja, ja. Dubbel. Ja, 4-pack eller 10-pack. Ja. Extra starka. Kanske extra starka. Hur många sådana paket har du? För jag behöver ganska många. Ja. Går man sådär då har man levt. Har man det? Det hårda livet, eller vilket liv har man levt då egentligen? Man har levt, man har gått, man har varit med. Man har växt upp i den här liten suga. Ätit grisfetter och... Ja. När man bor i storstan, i alla fall för mig, så kan det ibland kännas som... Det kan bli väldigt mycket stress. Även fast inte jag känner mig stressad, så är det mycket stress runt omkring. Och det är allt från folk som går fort i trafik till saker som händer, och det är möten. Och då är det, tycker jag att det är superhärligt att få komma ut i skogen och känna stillheten och ligga och kolla på stjärnorna och på månen. Och ja, det blir en stillhet som är svår att beskriva. Nästan som ett vakuum ibland. Nu ska vi alltså gå ut i skogen och hitta någonstans att sova. Titta bara på det här. Alltså det här är som jävla magi. Hon blev alldeles lycklig. Det är sjukt mycket snö, ska vi tillägga. Ja, why not? Det är nu man börjar fundera på vad man har gett sig in på. Om jag säger så. Jag är redan flåsig. Klas, ja. När läkarna sa till dig där, var det 2 år sedan? Nej, hur länge sedan är du opererad nu? 4 år sedan kanske. 4 år sedan. Och de sa att du aldrig mer skulle kunna vandra. Jag skulle aldrig kunna vandra. Jag skulle aldrig kunna spela typ tennis och sådana sporter. Stopp, ja. Alltså tennis, paddel, badminton typ. Ja. Hur kändes det när de sa så? Det sög. Ja, men... Såklart. Ja. Men jag, alltså grejen, jag tror att många tror ju på ett sånt besked. Ett sånt besked, ja. Mm. Det trodde jag innan jag kom till dig också. Jag tänkte så här, men jag är glad om jag kan typ få tillbaka lite muskler, men jag kommer aldrig kunna gå fjällvandra eller. Och då sa du, jo, det ska vi ordna. Men det är du som har ordnat det. Jo, det är, men du har ju motiverat och guidat mig. Och, ja. Jag har ju ökat, vad var det, 7 centimeter runt benet i, vad heter det? Omkrets. Ja, muskler, så att mm. Det ger ju resultat. Och så känner jag mig jävligt mycket starkare också. Han kämpar på bra. Det har han. Det här är inte en sån dålig plats. Nej, det är det verkligen inte. Ska vi, jag tycker det här är en jättefin ställe. Ja, men då tycker jag vi kör här. Ska vi gräva ut lite, liksom starta härifrån och gräva som en liten halvmåne, eller? Ja. Jag måste ta en vilopaus. Jag har inte samma flås som Jonas. Nu ska vi prova ligga i vår lilla bivack. Åh, fy fan vad skönt. Bra kämpat. Ja, men tack. Sängplatser hela vägen. Härifrån. Där. Perfekt.
Mayday. Satan heller, det har brunnit ner hela lägret. Det var jag precis på fly, för fan, spring för fan. SOS! Satana! Slastbivacken här, du. Fy fan, alltså. Nu då, är det upp till bevis. Dan Eriksson, kolla här nu när grabben sätter igång. Just det. Inget tändvätska eller något som du brukar ha, farsan. Det här är på riktigt. Ja. Mm. Tror du att du kommer sova gott här, Klas? Ja, jag tror jag kommer sova så sjukt gott. Vi har höga förväntningar. Ja, men generellt så sover jag lite sämre utomhus. Alltså, eller tält och så. Mm. Men jag tycker att det är lite av en vanlig sak också. Nej. Zonar du ut? Intervjuen zonar ut. Skavde. Vad går för att presentera Skavde? När du börjar bli... Man kanske inte ska säga ett övernattsfenomen. Men helt plötsligt så gick man in på din Facebook-sida och så bara, aha, 50 000, 80 000. Alltså, jag vet inte hur fort det gick det egentligen. Nej, det var helt sjukt. Nej, det gick väldigt fort. Mm. Gjorde det. Det var rätt timing. Men sen när Facebook och Instagram började kunde man ju börja göra mer längre grejer och så. Mm. Och det var väl då det liksom exploderade. Mm. Och då var det bara att köra, tänkte jag. Var det så? Tänkte du så? När jag jobbade som målare, jag vantrides ju med det. Mm. Av massa olika anledningar. Det var dammigt, slitigt för kroppen, tidiga morgnar, man var trött när man kom hem. Långa dagar. Långa dagar. Så mådde jag väl inte så bra själv, alltså rent där jag var just då. Nej. Men jag tänkte helt enkelt, jag vill göra något annat. Då var ju många kompisar som sa, men ska du inte plugga till någon så här media eller reklam? Och så, nej fan, alltså, satt och plugga, vet du, det kan, alltså det är inte min grej. Nej. Så då när internet blev så där, då tänkte jag, nu kör jag. Så hade jag som någon förhoppning om att, men tänk om, det räcker med att kanske någon person som sitter i ett mediehus eller på en kanal eller någonting som bara så här, fan, ja men du verkar skitrolig. Och så får man chansen. Mm. Och lite så blev det också. Kul att jag fick följa med en skål, va? Ska. Tack för att du ville följa med. Första gästen. Sätter press på de andra nu. Ja, tror du det? Klockan är 06.35. Jag har precis slitit av här senan. Tappar bort Jonas och... Jag vet inte, jag såg en vargflock till höger och när järv igen upp till vänster. Kommer tro inte jag kommer överleva natten. Den som hittar kameran kan ju mejla till SOS och skriva att liket ligger någonstans nordväst om Haparanda. Här? Ja, men det ser väl klockan ut. Vad tror du? Ja. Som kebab eller skav liksom. Det är det där. Ja, det är skav. Mm. Jag ska prova jag då. Mm. Wow. Mm. För mig var det så att jag var intresserad av människokroppen och framförallt min egen kropp liksom, hur jag hade mycket skador och även som många andra fick höra liksom att det där kommer aldrig bli bra liksom. Det här, du kommer få leva med det här och den kommer inte bli starkare än så där eller så. Mm. Och sen så upptäckte jag liksom att vänta nu. Det finns extremt mycket mer man kan göra för att kroppen ska må bättre, för att bli starkare. Och ju mer man läser så börjar man förstå att det finns bara ännu mer att lära. Så får vi se, nu börjar det snöa lite mer igen. Nej, men snöar det så här i natten, då lär det ju bli ganska mycket.
Ja, det blir kul sen nu vaknar. Ni kan gissa, hur lång tid behöver Claes på sig? Ja, gör det. Att blåsa upp. Ja, men vi ser väl. Vi tar tid där. Ja. Ja. Jag har små lungor. Klockan är 10:00. Det är, kan det vara 10 minus nu? Ja, nu är det, jag tror det är lite kallare faktiskt. Ja. Så här ska man inte göra, utan man ska försöka behålla så mycket kroppsvärme precis innan man går ner i säcken. Nu tar han av sig, förlorar kroppsvärmen. Ut i fria luften. Så. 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 Jag är på grej, ta det lugnt. Ja, man måste pissa innan, det är mycket att tänka på. Den är jag. Godnatt då. Det är så jävla mysigt. Ja, det är lite mysigt. Lille gulle. God morgon. Det är minus 10 grader. Och det har kommit ganska mycket snö i natt. Här ligger Claes och sov. Hoppas han är kvar. Jag ska se. Claes. Mm. Är du vaken? God morgon. God morgon. Jag tror att den är ung 8 eller 8:30 ungefär. Har du sovit gott? Till och från. Ja. Ja, jag hade ganska mycket snö på mig då, kan jag säga. Ja. Ja, jag märkte när du var uppe och kissade. Ja, du sov gott. Ja, jag sov gott, ja. Jag vaknade då. Men nu ska vi göra eld, klä på oss, göra kaffe och kolbulle. Mm. Oh, visigt. Sitt program. Du såg att det var gått till helvete, så sket det hjälpa till. Jag håller i kameran, ja. Och så att jag är sjukt förvånad. Jag var helt övertygad om att man skulle frysa. Alltså jag började, det var det jag var rädd för. Mm. Men jag kände mig jävligt varm. Och härlig hela natten. Skönt. Ja, jätteskönt. Många människor tänker att det ska vara som jag tänkte. Kallt, ruggigt och hemskt. Mm. Men när man hade de här grejerna så var det bara skönt. Mm. Väldigt bekvämt. Jag vill bara säga en sak. Den här elden vi har gjort nu, det är den mest behagliga eld jag har känt. Värma upp så här på morgonen. Det är skithärligt. Det här är ju skitbra. Ja, det här blir toppen. Kolla. Mm. Gott. Var det det? Ja. Tack. Gör kolbullar ni också. Ska ni få smaka. Det var gott. Jag har ju ställt en fråga till mina tittare. Ja. Och fråga om de vill ställa frågor till dig. Ja, just det. Och det har kommit in en hel del. Har det där då? Ja. Från Eva Alin. Mm. Hade han seglat mycket innan han långseglade över Atlanten? Nej, jag hade aldrig seglat. Jag hade varit med dig på en segelbåt i Kroatien en gång. Mm. Och då seglade vi i 2 timmar som mest. Ja, det var vindstilla en hel vecka. Det var vindstilla hela veckan, så att det blev ingen segling. Nej. Så jag har väldigt lite erfarenhet av båtliv generellt. Från Nettan 82-82, ja. Har du fortfarande kontakt med Henke Larsson?
Ja, men lite grann. Eller vi har en liten grupp på, som vi skriver i, som vi har kontakt i. Ja, och sen har vi väl smsat någon gång, men inte, vi hörs inte jätteofta. Alicia Olofsson undrar om du har en kvälls- och morgonrutin. Morgonrutinen brukar ju vara att meditera. Typ 20 minuter, en halvtimme. Mm. Och på kvällen har jag väl ingenting egentligen. Jag brukar försöka meditera då också om det finns, ja, plats och rum på det. Sanna Shanti undrar vad du gillar för träningsform. Jag gillar ju att träna, styrka är kul. Men jag tycker ändå det jag får mest ut av så här på direkten, om man ska säga, det är när jag typ gör backintervall eller konditionsträning eller vandrar upp för Hammarbybacken 10 gånger. Vet ni att Claes har gått upp för Hammarbybacken samma distans som Kebnekaise högt? Jaha. Hur många gånger blev det? 23. 23 gånger upp och ner. Finstämd undrar, är du nervös? Och då, jag vet inte om du menas inför den här kvällen kanske, som vi skulle ha. Skulle jag göra det själv så hade jag nog varit lite nervös, tror jag. Inte helt fine hade jag nog varit med det. Men jag tänkte, nu när jag låg här i natt och var vaken vid typ 4, då låg jag och fantiserade om att jag gör det här själv nästa gång. Men jag har ju på riktigt tänkt att jag kommer frysa så jävla mycket. Och det kommer vara så tufft att hålla uppe värmen. Men jag har inte frysit någonting. Alltså inte en sekund. Så att jag känner mig så här, fan, jag tycker det är skithäftigt. Det är en skithäftig känsla att vara ute när det är 10-15 minus. Och känna att, nej men det här var inget farligt. Kylan var inget farligt. Det var första natten under bar himmel. Fantastiskt kul att ni ville följa med. Och det var en väldigt fin upplevelse. Minus 15 grader. Massor av snö. Det kom till och med lite överraskande ett snöfall mitt under natten. Claes var en fantastisk gäst att ha med. Han bjöd på väldigt god mat. Sovas från hans pappas renar. Mycket gott renkött som han stekte i smör. Också väldigt tacksam att det var just min fina vän Claes som var första gästen, för han kom med mycket värdefulla tips inför, ja, men vad man ska tänka på när man filmar och pratar framför kameran. Ni som har sett det här och gillar det, ni kan följa min kanal. För apropå matnyttiga grejer så kommer jag också dela med mig av lite samma saker som jag delar med mig av på min Instagram. Så allting från rörelse och hälsotips. Men när man här har, på YouTube har jag ju möjligheten att göra längre saker. Och då har man ju också möjligheten att fördjupa sig mer och förklara mer. Och, ja. Så jag tror att det kan vara ett format som kommer passa väldigt bra. Ni får också gärna ställa frågor här i kommentarerna. Vad ni vill se mer av. Om ni önskar några gäster. Följ gärna, tipsa era vänner, ta hand om er, så ses vi snart igen.